Hej och välkommen till ännu en video. Vi är på Bounce idag, för ovanlighetens skull. Och de ska ha wall run session här, eller en wall jam. Så de har samlat ihop typ alla de bästa i Sverige, för de är typ här redan. Så det här är definitivt Sveriges bästa. Ja, ni hör ju, de redan satt igång, så vi borde dra bort och kolla. Häng med, nu kör vi! Alltså, vad var det där ens för någonting? Alltså, det är som fest här idag. Vi har ordagrant alla de bästa vi känner. Jag tror faktiskt att... är inte Sverige liten här idag, Martin? Sverige liten är här. Det är wall jams på fredagkvällen. Precis. Och, om ni inte är här så gör ni och fel. Matt Burns. Matt Burns. Oh. Matt Burns. Det börjar bli viktigt. Oj, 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 oj! Det där är så jävla sjukt. Man vill inte vara i vägen för den här, då. Oh my god. Gick det bra, mannen? Oh my god. Livrädd, med tur att det gick bra. Så var försiktiga när ni hoppar. Även fast man är duktig kan det hända såna grejer. Jag tror du behöver dra upp byxorna lite till. Så, där. Nu. Ah, Bella in the house! Som ni precis såg, Sebastian körde lite trick över här. Och han tycker att det där var nära. Nej. Jag tycker definitivt ni ska ge en fet tumme upp till Sebastian. För nu kommer han hoppa över mig på exakt samma sätt. Och jag är ännu högre, eller hur? Let's do this! Hey! Det där var för enkelt. So eller det där var för lätt, ja, igen. Ja, för lätt igen. Måste vi hitta något högre? Ja. Om ni vill se ett helt avsnitt vi har med Sebastian och testa vad hans gränser går för, hashtag Sebastian. Ja. Okej, bara för att göra det här lite svårare så ska jag göra push-ups, alltså armhävningar. Och så ska vi ställa Sebastian på sidan om mig så ska han en sideflip över mig. Jag har ingen aning om han vill lyckas, han kommer in typ rygg och av. Då kör vi! Nej! Det är fortfarande för enkelt. Det är fortfarande för enkelt. Ja, exakt. Du hoppar över mig raken. Yes, kom upp nu! Oh. Alltså, ser ni vilken höjd han har? Där var jag faktiskt lite nervig, men sjukt snyggt, man. Riktigt, riktigt snyggt. Det är dags, älskling. Ja. Dubbel front. Ja. Idag satsar vi till fötterna. Jag satsar till fötterna. Nu tömmer vi upp för Malin. Kom igen nu, Malin! Kom igen nu!
var så nära. Ja, en gång till. Två, en gång till. Uff, man ska passa på och smida medan järnet är varmt, jag vet inte. Oh! Nu är den så nära. Oh my! Okej, Thomas är på G med ett nytt trick. Jag boom, halvvändning till ball out. Hej! Så bra! Vad var det där? Vad var det där? Säg vad det heter, vad är det? Jag vet inte, det är en kaboom med en halvskruv och ball out, inte vet jag. Sjukt snyggt! Okej, det är dags. Double Cody, man. Double Cody! Do it, do it, do it! Kom igen nu, Jack! Upp! Ja då! Ja då, Jack! Snyggt, snyggt, snyggt! Och jag hänger här, jag hänger här. Där ja! Snyggt, man! Nu har du den här, eller Tobias? Det är dags nu! Nu kör vi! Nu kör vi! Nej, yeah! Hej, hej, hej! Jag samlar upp hela gänget för en Ultimate Killer Ball Challenge. Så alla som är kvar inne i lokalen kommer vara med. Och det är last man standing, så det är alla mot alla. Man får skyddas med huvudet. Så nu kör vi. Kolla här borta om vi har riktiga fuskare. Nej, hallå! Nej. Jag såg att du satt i hörnet, Tobias. Nej. Jo, Tobias. Alla känner redan dig, de vet att du ljuger. Ja. Och där kör vi! Nu är det alla mot alla. Ska vi se hur det går här för alla. Det är typ omöjligt att försöka hinna med. Åh gud, här borta är en riktig fest. Här borta måste vi bort. Här är en riktig party. Vem åker ut? Malin, Malin, kom igen. In i smeten, in i smeten. Ska vi se om Malin dör. Det är första som händer här. Tobias är ute. Nej, Jack är ute. Ska vi se vem som vinner? Nu börjar vi faktiskt få... Okej, nu håller vi oss på den här halvan. Åh, det där var ett riktigt dödsfall. Han har gömt sig där borta, han var smart. Det är Oscar och två till kvar. Kom igen Oscar, du tar det här nu. Nu är spänningen... Spänningen och Lili! Nej! Oj. Vem ska ta det? Nu är spänningen olidlig. Det är alltså sist, det är one on one nu. Sista mannen vinner. Var det där en touch? Var det en touch på Oscar? Oscar! Var det du som vann? Grattis män. Hashtag Oscar. Det var inte så lätt som man trodde, eller hur? Verkligen inte. Du har ju pulsen. Sådär. Nu är det dags att åka hem, men först... Notifikationsvinnarna! Vill ni vinna? Vi trycker tummen upp. Bing. Ringklockan är på. Bing. Och vi prenumererar på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tusen tack för att ni kollade. Tusen tack för alla som är med! Så ses vi nästa. Ha det bra!